Ja, hej och välkomna till Avspark Kronoberg. Som ni säkert känner till vid det laget så är det ett samarbete mellan fotbollssnack.com och Öppna kanalen. Och idag, Hasse, har du klätt upp dig? Ja, mitt favoritlag sedan 40 år tillbaka, Queens Park Rangers. De är i Premier League igen. Lätt seger i lördags med 1-0. Det var så. Ja. Det är hela sanningen. Jag är Liverpool-fan, så jag välkomnar QPR. 3 eller 6 lätta poäng nästa säsong får det bli då, helt enkelt. Men vi lämnar Premier League där och går in på något viktigare. Lokalfotbollen, helt enkelt. Ju. Det tycker jag är så mycket roligare. Vi ska som vanligt gå igenom föregående veckas matcher. Sen ska vi gå igenom, eller så pratar lite öster också ska vi göra. Vi har ju fått in lite tankar kring, eller vad ska vi säga, du har varit och träffat någon i öster som har koll på läget, om man säger så. Och sen ska vi då gå igenom kommande veckas matcher. Och vi har även lite spelare som vi kommer att plocka fram under programmet. Vi har lite träningintervjuer och sådär. Så att med det så kör vi igång, tycker jag. Ja. Mm. Växjö DFF var och spelade mot Vimmerby och vann med 2-1. Ja, och eftersom Kalmar förlorade så är det serieledning och det är fantastiskt roligt. Mm. Vi får hoppas att de kan hålla täten där, för det kommer ju bli tätt säkert. Ja, men i alla fall Växjö DFF och Kalmar. Norrköping är ju lite bakom där, men jag tror väl i slutändan att det kommer bli Växjö DFF-vinst. Vi hoppas på det. Sen kan de ta kvalet med då, för det räcker ju inte bara med att vinna serien som vi har pratat om tidigare, utan de måste vinna kvalet med. Och det är lite vad ska man säga, konstigt, men ja, det. Vi kan lämna det där. Ja. Ljungby lyckades ju vinna på bortaplan med 2-1. Jag vill rätta mig själv från förra veckan där jag sa att de förlorade borta, men de var ju förlorade hemma. Men ja, de tog 2-1-seger mot BV90. Stångt. Och har något att säga där om Ljungby? Nej, vi återkommer till Ljungby tycker jag och går direkt in på nordöstra trean istället. Där vi hade derby och du tippade ju 3-0 till Granholm. Ja. Precis. Och det blev ju 3 mål. Jajamän. Fast mål lyckades jag 2. Ja. Och det har satt hårt inne. Jag träffade Lasse Wessel där, Granströms tränare. Han sa att de hade spelat jättebra i andra halvlek och var värda segern, tyckte han. Men det var ju väldigt spännande till slut. De var det sista sparken de fick in, ja, så fick är det, in målet. Och det är ju inte över förrän det är över, som man brukar säga. Ja. Men om vi går vidare till Division 3 sydöstra då. Ja. Och där hade vi ju VKBK. Ja, äntligen 3 poäng. Mm. Och äntligen också fick vi tag i Jocke Spångberg. Ja, Jocke. Första poängen i Division 3. Hur känns det? Ja, jag trodde ju helt klart att det kanske skulle komma lite tidigare. Det var ju i alla fall förhoppningen. Men det är klart att det känns bra. Nu ska vi bara springa fram, fatta tåget också och hoppa på det. Så vi har mycket jobb framför oss, mycket jobb. Det är ju några poäng upp till säker mark, men det är ju många matcher som återstår. Hur jobbar ni vidare nu då? Nej, bara positivt, Anna. Jag är djupt imponerad av BK-truppen faktiskt. Inte varit några som helst tjurighet, inte på träning, inte på matcher. Utan det är bara ett hårt jobb och det bevisar de i lördags och det ska vi fortsätta med. Vi hoppas att BK kan fortsätta på den här inslagna banan, hoppa på det här tåget då, helt enkelt. Och det är ju inga krusiduller, utan det är hårt jobb som gäller. Det är precis. Den gamla klyschan kanske man inte ska säga, men det är ju precis det de är inne på. Det är ju skönt att höra med att de fortsätter ha god stämning i truppen. Ja, det tycker jag. Absolut, något som man måste fortsätta med åtminstone. Det är en lång säsong, så kör på BK. Om vi går in på Älmebol och Linderö där, de åkte på torsk med 3-0. Ja, och nu är de lite för långt från toppen och det kommer bli jobbigt, tror jag. Mm. Det är lite problem med målskyttet skulle jag vilja påstå. Ja, det är det. Och det är lite konstigt, de är väldigt duktiga offensiva spelare, så det kanske lossnar. Det är, återigen, det är många matcher kvar att spela, men ska de vara med i toppen så behöver nog målskyttet komma igång. Mm. Vi har ju även en liten, vi ska inte kalla det överraskning längre tycker inte jag, Reppe. Ja, Reppe är ju en riktig överraskning. De är ju tredje bästa lag i länet nu och var ganska överlägsna mot Ronneby. Och vi träffade ju en ganska glad målskytt, Marcus Olsson, som vi aldrig hört talas om innan. Första målet kom till på straff, där jag lägger den till vänster på mitt håll. Målvakten går åt andra hållet. Och de får även en utvisning där. Sen tappar vi lite spelet.
Men vi går ut i andra halvlek, tar tag i det. Jag kommer och kör väggspel med Pontus på en fin boll i djupled. Lägger en tunnel på målvakten. Tredje målet kommer Jakob Krona runt på kanten. Spelar snett in och bakåt och jag lägger ner en stolpe på marken. Det var ganska härligt, va? Ja, det var riktigt skönt. Det var en krigarmatch. Ja, det var stabilt men inte jättebra. Och går resultaten rätt här nu så kan ni vara serieledare, ja? Ja, det kanske är så till och med. Ja. Hoppas på det. Okej, tack. Tack så mycket. Ja, det är kanske en person som vi kommer lära känna lite bättre. Gör man tre mål sådär och topplag i division 3 så borde man kanske bli mer välkänd. Vi får väl se. Ja. Men vi går vidare med det och tycker att vi kikar på Elitfyran istället. Och Alvesta tog ju en riktig 5-1, eller på så här, men de vann med 7-3 mot Anderstorp. De har börjat göra en hel del mål nu och vi har ju en Allen Maslic där som har kommit upp i 7 baljer redan. Mm. Vi har även Åre då som lyckades åka till Habo och även ta 3 poäng från dem. Som båda lagen ligger ju på den här, det är en massa streck i den här serien, det är det som är lite lurigt. Men förhoppningsvis kan vi ju ha både Rydaholm, Alvesta och Åre där uppe under resten av säsongen också. Om vi kikar vidare på division 4 sydvästra. Getingbo har vi sagt för och vi får väl fortsätta säga det. Alla slår alla och det är liksom... Ja, vi ser ju här i tabellen, det är ju 6 poäng mellan Sufstad på 8:e plats och Norra i serieledning. Mm. Och redan ikväll är det ju en hel del matcher så den serien, den kommer vi prata mycket om. Mm. Och det är vissa matcher där, jag var själv och kollade på Ravens första halvlek faktiskt bara mot Gudarp och då ledde de med 3-0 och där John Sallag pangade in 1-1 i krysset, det var riktigt snyggt faktiskt. Men sen var det faktiskt inte, det var inte 3-0 i spel, men det är ju det handlar om att göra målen, så att ja, men vi ser med spänning fram emot den serien. Vi går ju vidare då till division 5 sydöstra där vi har Lessebo. Ja, de fortsätter vinna och det ska de göra om de vill hänga på det. Mm. Så det är inte mycket mer att säga om dem. Och de lyckas göra en hel del mål utan Jocke Ivansson, för han spelar inte så jäkla mycket vad jag förstår. Nej, han har varit skadad och spelar några minuter varje match. Men han är på väg tillbaka och det behövs, tror jag. Mm. Ja, vi önskar dem lycka till i fortsättningen. Vi går vidare till division 5 södra. Åseda slog Rottne i seriefinalen där, tidig seriefinal. Ja, och även den serien är ett litet getingbo när vi ändå pratar om getingar här. Och Åby nykomlingen överraskar. De vann. Och det är mycket matcher nu för tillfället, så vi återkommer till dem också. Jag vet också att Rottne har haft väldigt skadebekymmer och fick sin, ja, egentligen den viktigaste spelaren de har haft i år, Tim Jättfors, långtidsskadad. Han krossade knäskålen, så att ja, krya på dig Tim helt enkelt. Vi hoppas att du kommer tillbaka bättre än någonsin. Vi går vidare till, ska vi se, division 5 sydvästra där vi har Vederslöv som tappade poäng. Ja, de tappade poäng mot Delaryd, ett av bottenlagen där, och det var lite överraskande och onödigt vad jag förstår när jag hörde Ola. Och de får ju lite tryck på sig kan man säga, eftersom Grimslöv vann med 6-0 igår kväll och även förra matchen. Så det är ju 3 lag i toppen där. Just det. Men du tror fortfarande att Vederslöv joggar hem serien som du sa för någon vecka sedan? Jag tror att de är stabila och det gör de. Ja. Vi ska ju då gå in på lite Österkoll som vi sa tidigare. Och Öster har ju spelat 9 matcher nu och på 9 matcherna skulle man kunna ta 27 poäng, men de har tagit 12 poäng och det är ju inte godkänt. Nej, utan man kommer från allt. Vi tog oss ner till Myrsjöhus Arena och träffade tränaren där faktiskt. Okej, jag sitter här med Robert Björknesjö, Östers tränare. Och för en månad sen så sa Robert, efter 10 matcher, då kan vi börja titta på hur det har gått med linjer och så vidare. Nu har det spelats 9 matcher, Robert. Hur är läget? Ja, vi får vänta en till då. Nej, väl allvarligt talat. Skämt att säga då. Nej, linjerna, de ser bra ut. Det är straffområdet som åt båda hållen som jag tycker vi måste förbättra. Annars tycker jag att det är mycket som är mycket bra. Då är du inne på min fråga nummer 2. För det var ju lite grann det här med kantspelet, både offensivt och defensivt. Man kommer aldrig till utmaning tycker jag framåt. Och bakåt så kommer man ofta lite efter istället.
Vilken match syftar du? Ja, jag syftar på en del av matcherna som vi har spelat i slutet här nu. Där man kommer, ska vi säga så här, att en offensiv spelare, han kommer bara halvvägs, han utmanar inte. Och den, i defensiven så kommer han efter när de vänder spelet ganska snabbt. Då skulle du behöva läsa igenom all statistik som vi har på varje match. För vi har betydligt mer målchanser än motståndarna. Vi har 63-37 i bollen, ja. I snitt. Vi har ungefär dubbelt så mycket avslut som motståndarna. Mm. Så egentligen skulle jag vilja säga att problemet är att motståndarna inte behövt avsluta så många gånger för att göra mål. Och det är det som straffar oss hårt. Ja. Jag tycker de sista fem matcherna borde vi ha vunnit alla fem om man ska vara krass. Vi har bara vunnit 2-3 kryss. Det är klart att det inte är tillräckligt bra poängmässigt. Men spelmässigt tycker jag var bra. Nu måste vi över tröskeln att vi faktiskt stänger matcherna, stänger butiken och att vi bara tar in treorna. Ja. Men så enkelt är det inte heller. Utan det blir när man hamnar de här lite svajar lite och så släpper man in något enkelt mål och sen får man kämpa för att göra sitt mål och så vidare istället. Och så, det är väl det vi har hållit på med den här månaden tycker jag. Men prestationsmässigt är jag mycket stolt över killarnas prestation. Mm. Ni har gjort 15 mål och släppt in 13. Och utav de 15 har Dennis gjort 6. Det är ju inte riktig fart på den här målgöraren. Saknar du en riktig, riktig målgörare? Dennis är det. Ja, men jag tänker forward. Ja, men det var likadant när jag hade Brommapojkarna förra året. Så var det mittfältare i Dennis roll som gjorde flest mål. Mm. Det är klart att vi måste få igång de tre offensiva lite mer också. De har gjort för lite mål om vi ska vara topplag. Mm. Ja. Vi bygger ju nu för att bygga en plattform och det glöms gärna bort direkt här. Vi ligger sjua. Vi har varit bättre än motståndarna i många matcher. I stort sett 8 av 9. Mm. Ni har ju tappat 9 poäng i slutminuterna här nu på de sista 4-5 matcherna. Mm. Och hade ni haft de poängen så hade ni varit med längst upp ju. Ja, det hade vi varit. Men så kan vi inte tänka. Utan vi måste bli skickligare i straffområdena. Mm. Båda straffområdena egentligen. 15, det är vi inte topp på i jorda. Nej. 13 är vi inte i topp på i insläppna, nej det är ni inte. Jag menar, det talar sitt tydliga språk. Man får också inte glömma att vi har tappat Stefan Karlsson, Måns Karlsson, Robledo. Du har då Johan Bortorp skadad. Johan har varit skadad och Putte har varit skadad. Majer är den enda som står kvar där från förra året. Och vi har också tappat Johan Persson som var en av de defensiva pjäserna förra året i bygge. Så, men det är sånt som glöms bort lite grann. Och jag vet ju att vi bygger om och vi bygger en plattform för framtiden. Mm. Så, för mig kör vi bara på. Ja, det här med hemmaborg. Mm. Myresjöhus Arena har ju inte blivit en hemmaborg. Förra året var det ju inte det och i år är det bara 2 segrar utav 5. Mm. Och sen vad gör vi? Kan man vända på det också att vi i sista 3 matcherna är obesegrade och vi vann 2 sist 2-2, tyvärr tappade vi det i slutet då. Men spelmässigt och även efter de gör 2-2 nu. Den här matchen är faktiskt den första matchen vi inte slår av på takten någon gång. Vi fortsätter spela med vårt possession-spel. Vi håller den efter backen. Vi har ett kontrollerat spel och vi har 63-37 hela andra halvlek. Tidigare har det varit att vi har tappat boll innehav i sista kvarten. Men det gör vi faktiskt inte den här gången. Så på det sättet tycker jag att det var ett stort steg framåt. Vi släpper ett skott på mål i andra halvlek och det tyvärr studsar på Maje lite grann, ja, riktningen går in i hörnat, otagbart för Nacho. Mm. Så vi har lite oflytt där tycker jag, men det är klart att vi kan inte gömma oss bakom att vi spelar bra hela tiden. Mm. Det var robbande. Jag får en skön känsla av att han är harmonisk på något sätt. Jag tror Östergrabbarna eller spelarna också känner det. Ja, och nu har man ju Landskrona nästa match på hemmaplan här på lördag och det kommer att trilla in en hel del poäng. Mm, vi tror med det. Eller jag tror med det. Det är ju en långsiktig plan de har just det, så att vi får inte stressa upp oss för mycket av deras resultat där. Ja, med det så går vi över till kommande matcher. Vi har en del intressanta matcher. VDFF tar mot Landsbro. Det ska väl vara en solklar storseger på hemmaplan. Ja. Måste nästan bli, va? Ja. Ljungby spelar mot Berga och även mot Karlskrona där. Ja, och jag träffade Robban i Ljungby. Nu har ni 2 raka hemmamatcher mot Berga och Karlskrona är det. Mm, stämmer. Och hur ser du på de matcherna? Alltså det ska bli roligt att få gå in och spela 2 hemmamatcher här på kort tid eftersom vi då har fått börja med 5
bortamatcher på de åtta första, vilket inte är speciellt vanligt. Det som har, som är skönt är att vi har fått med oss två raka bortasegrar här, vilket gör att det ser ändå helt okej ut med tanke på spelschemat vi har haft. Det som också känns väldigt bra är att konkurrensen på träning har ökat sista tiden. Man kan jämföra, jag hade sex andra spelare i startelvan senast mot vad jag hade hemma mot Prespa när vi förlorade med 3-0. Vilket gör att självklart ökar kvaliteten. Det enda som smolket i glädjebägaren här är att i fredags träningen av match så slår ju Gasmen Chemalje upp den knäskada igen som han fick mot Vimmerby. Så att har vi tur så spelar han mer i år. Så är det tyvärr. Och det är otroligt tråkigt när vi får hit ett så riktigt, riktigt kreativt och bra nyförvärv. Och han har spelat totalt 36 minuter på 8 matcher. Det är, men som sagt, jag är inte den som hetsar upp mig för sånt. Utan jag har det jag har och det är bra. Om vi får alla hela och friska och bra konkurrens. Men det ser ut att vara en mycket, mycket jämn serie. Ja, men det är det. Den här Skåneserien, jag har sagt det förut, den är riktigt, riktigt bra. På olika sätt. Alltså, vi är bra på den lilla välskötta föreningen där kanske ingen sticker ut, men alla jobbar riktigt hårt för varandra. Jämför det med Rosengård och Höllviken, det är bara kryllar av spelare med allsvenska och superettanmeriter eller ulandskamper från utlandet. Och BV90 igår, där flera spelare, de gör väl inget annat än att spela i BV90, men vi slår dem ändå. Ja, det var Robban Grandén det, svärmorsdrömmen får man nästan kalla med, ja. den frissan och uppknävlig skjortan ända uppe här. Det var en trevlig prick. Lycka till Ljungby, säger vi givetvis då. Vi går vidare till Division 3 sydöstra och där har vi Älmhult, Älmeboda och Reppe möter Osby borta. Växjö BK tar kanske sin andra raka seger kanske. Hoppas vi på. Mm. I den andra då, trean nordöstra, så har vi Granson hemma mot Derby och Moreda åker till Nässjö. Det blir tufft för Moreda tror jag. Granson kan säkert knipa poäng. Ja, det hoppas vi på. Ja. Vi går sedan över till Elitfyran. Massor av matcher där nu då, det är dubbelmöten. Och vi får väl se där nästa vecka hur tabellen ser ut, för det kan ju hända en hel del i den, känner man ju rent spontant när man ser det här getingbordet av matcher då. Och sen har vi ju en hel del intressanta matcher även i Division 4 sydvästra. SUF Reiban kan bli en riktig höjdare och likadant Hovmantorp Växjö Norra. Ja. Det är också någonting som känns som att här kan det kanske dela på sig lite också i toppen och lite mer utkristallisera sig mittenlag. Vi har Gudda Bryd också som är toppmatch. Ja, vi får ju se lite grann om Ryd kan vinna borta. De har ju vunnit en hel del hemma va, men borta förlorade de mot Tingsryd och... Precis. Man får ge Ryd också tycker jag, att det är jäkligt roligt att det är så mycket folk på deras matcher. Ja. De har hejaklacksledare och det är jäkligt god stämning där. Så det är keep up the good work, Ryd, säger vi till er. Hoppas att fler tar efter helt enkelt. Kikar vi lite på vad Lessebo ska göra i veckan här, så har de Pukeberg hemma. Ja, och förhoppningsvis så spelar Jocke Ivarsson längre och längre i matcherna och då kommer ju målen också att trilla in. Mm. Ja, det är... Vi ska se här, Rottne i Division 5 sydöstra har ju hemmamatch. Åby Tjureda har hemmamatch, eller häng på Åseda ska vi säga, och hoppas att de kan fortsätta och på sin fina säsongsinledning här och kan slå, ja vad står VSGF i Ja, det är Visserum. Det är roligt att det är så många lag från länet i toppen i den serien också. Ja, absolut. Sen har vi ju Division 5 sydvästra. Där har vi ju inte Vederslöv eller Grimslöv med den här omgången. De har ju spelat sina matcher denna veckan som var. Ja, och där hade vi ju bland annat Sebastian som gjorde 4 mål igår mot Liatorp. Ja, just det. Och han har ju börjat säsongen helt fantastiskt. Han har ju 13 mål. 13 mål har han gjort nu och leder den interna Kronobergsligan kan vi kalla det va? Handlar väl, hur många mål gör han? Ja, jag skulle tro han närmar sig 35-40. Mm. Ingen press på det här, Sebbe. Med det så är vi ju klara för denna veckan. Nästa vecka så ska vi plocka ut månadens lag igen. En spelare på varje position, målvakt, försvarare, mittfältare och anfallare. Det ska bli spännande att se vad vi...
vad vi kommer att plocka in där. Ja, vi har ett par platser fortfarande som inte är riktigt satta där. Så att, Och som vanligt vet ni att det senaste kring lokalfotbollen ser ni ju på fotbollsnack.com. Uppdateras ju direkt efter matcherna och lite, kan läsa lite också om vad vi kommer ta upp i kommande avsnitt och sådär. Så, kika in där på den sidan, den är fantastisk helt enkelt. Med det säger vi tack och adjö, va? Ja. Ja, ha det gott. Hej.